för första gången i år. De har inte lagt in så varit här. Vi har varit här tidigare. Ja. Så har vi övertalat dem att komma med. Det här är extremt mycket snö så här året. Ja, precis. Och lite snöstorm och lite häftigt. Fast vi har varit här sedan i lördags. Luta inåt! Woo!